Hola mis amores och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Hej på er alla som alltså, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är jag tillbaka efter 2 veckor. Och jag tog en liten paus på grund av att jag vill avsluta mina studier. För jag läser upp ett ämne, så jag vill avsluta dem på ett fint sätt. Men nu är jag tillbaka. Det är typ officiellt sommar nu och jag tänkte starta sommaren med en sommarlook. Eller jag tänker i alla fall försöka göra en sommarlook. För när jag brukar säga så här, jag ska göra något naturligt, jag ska göra en sommarlook, så blir jag alltid de glam och galenskaper. Så we will try to keep it simple and fun. Jag har även 4 nya produkter jag tänkte testa idag. En krämblush från Colourpop som jag inte hann testa i min Colourpop-video. Jag har också en Just Tint Lip Crayon från Colourpop. Sen Morphe's. Sen har jag Morphe's, den här misten. Jag har inte haft en sån här innan, så den vill jag testa mig på. Och sen The Star of the Show. Morphe's collab med Coca-Cola, deras 1971 palett, The Unity Collection. När jag såg den här fick jag en orgasm. Den är så vacker. Men den går vi in på snart. Jag tänker att det första vi testar är den här misten. Jag har ju gjort mitt smink, foundation, bronzer, concealer och minimalist med puder. Så jag tänkte att vi ska sätta det här så att det kanske blir lite bättre att ha den här liquid blushen på. Det här är bara deras continuous setting mist. Så let's do this. Det här är som en hårspray. Ni vet, när man trycker ner en hårspray att det bara... Det här är ju en setting spray som en hårspray. Så, ja, ni förstår. Den kändes jättebra. Wow. Eftersom jag heter Juni så kör vi lite Pride, va? den kändes helt otrolig faktiskt, måste jag ju med det. Misten var väldigt fin. Så det var inte som en sån här mist är det ju. Så man behöver trycka flera gånger och så kommer det ibland lite så här större vattendroppar liksom. Nu tänker jag att vi testar den här Chic Do Serum Blush. Jag hoppas att den här bländar bra uppe på, för jag har ju lite puder. Men ja, det här är färgen So Cosmo. Jag tycker den ser ganska peachig ut. Okej, vi tar ut, jag tycker att man tar ut, ja, 3 droppar kanske. På handen, alltså jag har ingen aning, kanske räckte med typ en. Den är liksom rinnig fast ändå typ inte, det är som en, jag vet inte. Jag tar på det på en liten borste, det här är en borste som, ja, från någonting, Sephora. Och så duttar vi in det här då. Okej, jag tänkte säga, den var ganska lätt färg, men ja, den gav en ganska fint färg. Och jämfört med den här sidan, här ser ni, så ger den ju också en wetness, vilket är riktigt snyggt. Här utan, här med. Okej, vi går in på andra kinden. Jättefina. Jag går över med borsten bara som jag applicerar foundation med. Lite så här. Så. Okej, så det kanske blev lite mycket på näsan, men jag tycker det här blev extremt fint. Man ser väldigt fräsch ut. Man ser väldigt helvete. Okej, I like this really much. Det här kommer att bli så här sommarfräsch. Man bara, jag ska bara slänga på mig lite smink och så tar man på sig det här och så bara hello boys. Nu ska vi gå vidare till mina ögon och Coca-Cola X Morphe-paletten. Så jag tänker att jag slänger på min ögonskuggsbas i P. Louise Rumor nummer 02. Och så kommer jag tillbaka med paletten när primern är på. Vi har äntligen kommit fram till paletten. Som sagt, jag dog när jag såg den här första gången. Och nu ska ni se varför. Jag presenterar till er Morphe X Coca-Colas palett. Där var jag nära på att tappa den. Vi har paletten. Ni ser, alltså jag tror att ni förstår varför jag älskar den. Den har de neutrala sidan. Trycker man här, då är den neutralt. Men gör man sådär, då kommer lite färgglada pastellfärger. Tillsammans blir det en otrolig sommarpalett. Jag tänker att vi ska göra någonting, alltså vi ska ju använda of course lite neutralt, att vi ska lägga lite och ta och ja, göra något. Och sen på locken tar vi ett par skimmer. Vi kör en liten insomning idag. Jag har precis tvättat alla mina borstar också, de känns så sköna. Okej, vad ska vi gå in med? Men jag tycker att vi tar i alla fall minst 2 matta. Så jag tycker att vi går in med Join Hands. Jag går in med den här Join Hands i creasen. Jag tycker att vi börjar så här, så får vi gå tillbaka med den shaden ifall jag behöver det lite senare. Vidare med... Jag tycker att vi tar What's the Spirit. Det här är ju en typ beige neutral, ljus, fin färg. Den tar vi och bara blandar ut den här första Join Hands med. Jag går in med Good Company nu. Det är den här benvita eller vad man nu säger. Och den ligger liksom längs med brynbenet här bara. Innan vi går in med skimmer tänker jag att vi tar den här kanske. Ja, jag går in med den här lilla borsten. Det här är från ett H&M-set. Så tar jag John's Hands igen. Och bara lägger här i yttre... delen. Nu tycker jag att vi får nöja oss med det här. Ifall ni vill ha mer lux med den här, att jag använder mer av de bruna, kanske gör mer glam, smoky, mer puff än det här, så får ni ju kommentera det eller trycka på gilla-knappen. Men nu tycker jag att vi nöjer oss med det här neutrala och går in med lite färg. Jag har swatchat ett par färger som jag kan slänga upp på skärmen nu, så får ni se. Alltså, de är helt otroliga de här. Mina favoriter är absolut den lila och rosa, men sen den gröna alltså. Och... När man köper en Anastasia-palett då får man med en sån här borste. Så jag tänker att jag går in med en sån här liten borste, den här lilla kompaktare. Och så tar vi färgen Poptimistic. Den lila och ser hur den applicerar med borste först, och sen ifall den inte ger det resultat jag vill så tar vi fingret. Men den tar vi inte över hela locket utan i mitten. Liksom. Det här är en fin färg. Jag tycker att vi går in med Loved Up. Det är den rosa färgen. Och den kör jag på resten, alltså inre här. Jag tar den första borsten jag använde med Join Hands. Jag tar inte någon ny produkt, men bara duttar över lite så att det blir en bra blend mellan det matta och skimmer också. Så, jag vet inte, vi håller väl ganska neutralt på undre ögat också va? Då tar vi Join Hands igen. Nej, men jag är helt i... typ chock över hur fina de här skimmerna var. Jag tycker att vi slänger på resten av ögat på den här sidan. Och så kommer jag tillbaka med lite highlight och läppar. Och en sammanfattning om vad jag tycker om alla sakerna, för alltså wow. Oj, fuck, det var ett fel håll. Okej, den där misten är helt amazing. Den känns så skön på ansiktet jämfört när man får sån här stora vatten splashes på sig. Så det sista jag testar är den här Just a Tint Lip Crayon från Revolution tänkte jag säga. Från Colourpop. Det här är i färgen Rise and Shine. Och är en typ persikonude färgad. Doftar till och med persika. Ja, den här tar jag på läpparna nu. Man kan använda spetsen som en läpppenna. Det är nice. Oj, här är det färdiga resultatet. Jag gillar allt. Som alltid. Crème blushen gav ju en sjukt fin lyster, man såg väldigt så här, fräsch ut, man såg do ut. I love it really much. Den här kommer jag använda slut i sommar. Kanske inte, men den kommer jag använda flitigt i sommar i alla fall. Den här Just a Tint från Colourpop. Wow. Ni ser, känns återfuktande, ger en ganska fin färg. Och ja, det är typ som att bara slänga på sig liksom. När man har en no makeup makeup day så kan man bara slänga på det och så ser man ju helt vacker ut. Misten gillar jag verkligen. Jag tycker att misten ger en fin mist. Och det är coolt att det är så här, man behöver bara trycka ner och hålla ner så gör man så här liksom. Istället för att man behöver överallt. Så där gillar jag. Och paletten. Det här kan vara en av mina favoritpaletter. Än så länge. Eller ja, absolut en palett som jag kommer använda flitigt i sommar. Ni ser ju färgerna. Man kan göra allt från en naturlig sommarlook till liksom mörka smoky festluckor. Och man kan göra liksom neutrala med bara en pop och färg liksom. Eller att tänk bara ta typ det rosa eller det lila eller det blåa skimmer bara rakt över ögonen och blända lite. Wow. Så den här paletten, I love it. Så ja, hoppas ni tyckte om den här videon. Var det någon av produkterna som jag använder som ni har testat eller som ni vill testa? Skriv gärna det i kommentarerna. Ifall ni också tyckte att den här videon var lite rolig och jag verkar vara en trevlig person, så är ni alltid välkomna att trycka på prenumerera-knappen där nere. Och gilla-knappen eller dislike-knappen ifall ni inte tyckte om videon. Tryck också på ringklockan så får ni notis varje gång jag laddar upp en ny video. Så ses vi igen troligtvis nästa vecka. Ha det så bra tills dess, så ses vi då. Hejdå!